Ja, jiggfiske. Det förknippar vi ofta med det här fisket med den här typen av krok som har en tyngd, en blyvikt längst fram som ska ge kastvikt. Och så en jiggkropp som den är curly tailen uppträdd på kroken. Eller kanske lite mer moderna varianten. En sån här shad-jig med en inbyggd vikt. Men vi ska faktiskt titta på ett mer spännande sätt. Kanske till och med ett bättre sätt att fiska jiggen. Att fiska jiggen viktlöst. Jag tänkte visa hur det tackligt ser ut. Och det är helt enkelt med ett sänke allra längst ner i huvudlinan. Och jiggen allra längst ut på sin tafs. Tafslängd kanske 1-1,5 meter ner till så kort som 30-40 cm. Och om vi går upp i sänkesänden här borta så har man den helt enkelt fäst i änden på huvudlinan. Och då gillar de flesta som fiskar abborre och fiskar med tunn flätlina runt 0,12 och sånt där för bra kontakt med betet. Fäster man sänket i ett lekande med haket så man snabbt kan byta vikt om man skulle behöva det på grund av att det är strömt och betet kommer ner ordentligt. Och om vi drar oss upp mot betesänden, den mest spännande änden. Det visar här att den här långa maskjiggen, den är helt enkelt tacklad bara med en enda enkelkrok. Och det här, den lilla finessen, kommer in i hur man riggar detta. Och här ser vi råvarorna. Jigget, linan med sin påknutna krok. Och vad som är viktigt att tänka på här är att det ska vara en bredskaftad modell så att man ska få en bra krokningsförmåga på det här när den här väl kommer in i jiggkroppen här. Och när man gör det här, när man ska få sin krok ända här bortifrån och hit bort, och då finns det några små detaljer att tänka på. Det är viktigt att när man börjar, när man sticker in kroken, då måste man sticka in precis i mitten. Exakt i mitten så. För att betet inte ska börja snurra när man fiskar hem det vattnet. Då får man titta på hur jiggen är gjuten. Jag tänkte, det finns en liten rand som man ser hur gjutningen är för att få en ryggrad att följa när man syr sig bort dit den ska. Sen syr man. Man sticker in. Så. Jobbar runt lite grann. Och så. Igenom med kroken. Och upp. Och nu är det en lång bit kvar. Det är ju här borta kroken ska sitta. Men genom att göra den här manövern några gånger på det här sättet. Sticka in. Dra runt. Dra med sig lite lina. Sticka in. Dra runt. Tills man kommer lite ner förbi böjen på det sättet. För att få in linan ordentligt i kroppen. Så den inte dras loss när abborre efter abborre hugger här. Fortsätter man. Sy. Och sen när man har hittat läget när det är perfekt här. Kroppen tar slut. Svansen börjar på jiggen. Då trycker man till. Baka lite grann så att man får kroken att sitta bra fixerad, riktad uppåt i förhållande till svansen här. Och hyfsat inne i mitten på den här mjuka jiggkroppen. Då sträcker man upp tills man har sträckt linan ända bort till kroken. Och så är det klart att fiska med. Ja, nu är ju inte det här Finjasjön eller Lödå. Jag har ändå tänkt att visa lite grann skillnaden mellan att fiska med en sån här traditionell jig. Dunk. Och den här viktlösa som vi nu har riggat. Då tar vi och kastar ut vår maskjig. Långsamt fall genom vattnet. Ner förbi trynet på 2 kilos abborrarna. Thank you.